Greetings and welcome. So you're Sunabel här med min kollega Steve. Ja. Och ikväll ska vi prata om väldigt aktuellt ämne. Ni kanske kan gissa vad det kan vara för ämne. Men jag låter min kollega Steve säga vad det är för ämne. Det är alltså havet. Vi ska prata om havet ikväll här. Och då tar vi upp då den första insändarfrågan här vi har fått in då. Och det är från Jessica. Hon skriver så här till Steve. Hur djupt kan en haj dyka i de allra bästa förhållandena, Steve? Ja, Jessica. En haj, ska vi först då klargöra så att alla är med på det, är alltså inte en fisk. Det är inte ett däggdjur. Det är, faller då under benämningen rovdjur, som bland annat tiger och lejon. Och en haj, ja, den kan dyka väldigt djupt. Den kan dyka allt ifrån en meter till någonstans mellan 3 och 2 mil. Och den lever då i snitt på ett djup mellan 5 till 2 kilometer. Men när den jagar så åker den ofta upp till ytan för delvis att samla luft, hämta mat, få lite sol och se sig omkring. Okej. Men vilken hav är då allra bäst på att dyka? Dyka! Ja, Sune. Den som för mig är en klar champion bland... Jag tittar på mig så här. En klar champion bland hajar. Champion! Champion bland hajar. Det är en haj som många forskare tror har dött ut. Jag, till skillnad från dem, vet att så är icke fallet. Jag vet, jag har sett och jag har hälsat på honom. Kan du säga bara vilken sorts haj det är? Det är Megalodon. Megalodon? Ja, det är en haj. En väldigt stor haj. Jag har aldrig hört talas om den här hajen du pratar, Megalodon. Det är förmodligen för att den officiella versionen av Megalodon påstås ha dött ut i och med samband med dinosauriernas utrotelse för cirka 5 miljoner år sedan. Men jag vet alltså att Megalodon finns kvar på djupet och väntar på rätt tillfälle för att återvända till ytan. Så här. Bra. Punkt slut. Hoppas du är nöjd med det svaret, Jessica. Så ses vi nästa gång då, där vi pratar om ett ännu mer aktuellt ämne. Alltså graviditet och sånt. Tack för denna gång. Hej då. Kunskap är lärdom. Tack så mycket. Tiger. Ja du.